Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. De är iväg invändigt, ett wrench utifrån kommer nummer 5 Happy Ending, det gör också nummer 7 Keep On Doing It. Nummer 5 Happy Ending tar hand om täten, galopp för 7 Keep On Doing It. Som andra följer nummer 1 wrench. Galopp har vi haft för nummer 3 Insoglio. Som tredje nummer 4 OF Perch Pike. Och vi har ett halvvarv på en 15,5. I ledningen nummer 5 Happy Ending. Följd av nummer 1 Wrench. Där utvändigt nummer 2 Perfect Breakout. Trea invändigt, där är nummer 4 OF Perch Pike. Upp mot 1000 meter, 5 Happy Ending i ledningen. Varvar på en 17,5. Leder med 2 Perfect Breakout på utsidan. Ett wrench i rygg på ledaren, sen har vi nummer 10 Vidar Palema i andra utvändigt. Följd i andra spåret av 12 Marion. Där invändigt 4 OF Perch Pike, sen följer på innerspår nummer 6 Västerbo Home Run. Därefter 11 Spero Dutchere, 3 Insoglio. Galopp för 3 Insoglio här ute på den sista bortre långsidan. Då nummer 5 Happy Ending försöker dra undan. Då provar i tredje spår nummer 10 Vidar Palema. Där i andra spår 2 Perfect Breakout. Med längre nerifrån också nummer 12 Marion, men det är 5 Happy Ending som leder. Och Perfect Breakout finns på utsidan. I tredje spår nummer 10 Vidar Palema. I fjärde spår angriper nu Antti Lisell och nummer 12 Marion. 4 hästar i bredd här in på upploppet, men leder det gör nummer 5 Happy Ending. 5 Happy Ending i ledningen på utsidan, 2 Perfect Breakout. Långt ut kommer nummer 12 Marion. 2 Perfect Breakout så kommer nummer 12 Marion. Det hårdnar till här sista biten längst ut i banan. Ny seger för Antti Lisell. Perch Pike. Ordningsföljden 12, 2 och 4. Marion är uppfödd av Margareta Eriksson och min pappa Jan Söderberg som äger tillsammans med Angelica Klockar. Angelica Klockar tränar och Antti Lisell körde till segern, segertiden 17.00.
Vi hade en huvudperson här inne i vinnarcirkeln alldeles nyss. Det var Magnus Djuse. Här kommer det en till som kvitterar till 2-2 när det gäller vinster här på Dala Travet Rome ikväll. Ante Lisell, och din prestation att vinna två lopp, Ante, blir inte sämre av att du lyckas vinna med två stycken från 12:e spår? Nej, det var det verkligen inte. Man tänker så, spår 12 med två stycken, men det gick ju vägen. Den här gången hade du lite annan taktik när du vann med Super Santos. Ja, man måste vara lite försiktigare här, men det gick ju bra. Ja, det gjorde det, men fick du som jag lite hjärtat i halsgropen när den där störtdök på insidan sista biten in mot mål? Han hann inte jag se. Jag hade en häst ute, eller ja, som inte jag såg inåt. Så det var lite jobbigt sådär, men jag kände som att jag var först. Ja, jag kan vara ärlig och säga, jag hann nästan inte med att se det jag heller, fast jag satt och försökte titta på upploppet. Det gick fort för den i förhållande till de andra, men den här var duktig. Jätteduktig var hon och gick i ryggar som hon brukar ha svårt för, och hon skötte sig jättebra. Det är nöjd Ante som åker hem ikväll då, trots att det regnar. Ja, det är det. Och Angelica har gjort ett bra jobb och Tina på Santos. Och så ja. Det var det kul idag. Ja. Jag ska ta ett par ord med Angelica också som står här och ser väldigt glad ut, får jag säga. Du hade flera stycken till start och ja, du fick vinna lopp. Ja, det var jättekul. Ja, det förstår jag. Och sen var du nära och stöka till det lite grann och vara långt fram med ett kallblod också tidigare ikväll. Ja, det var lite tråkigt att det blev så, men så är det i den här sporten. Så är det. Ibland är det upp och ibland är det ner, och njut av den här segern då nu istället. Det ska vi göra. Grattis! Tack! Segerdefilering får vi av Marion och Ante Lisell. Well, she always knows her place. She's got style, she's got grace. She's a winner.